ラビール。外気物はいいな。やフィルマ。Som Thomas har 20 för mig på Gotland så vet jag bara om så här liksom en bugg upp eller så ser man med den här lagringarna liksom längst in. Sen får du gå och säga till vad det är. Jag måste jobba. Ja. Är jag då direktör? Ja, det är hon då. Ja. Jag sitter inklämd. Ja, men du är inte du. Vilma sitter inte inklämd. Men hur är det stor? Den där kan man ju dela.